Shalom, shalom, بيتسب إخزابير أملاخ كميت أنيحكم. Shalom, Guds församling, Guds frid vare med er. Jesus كويتا أنا عاكم سلاحتين مسحاونا سيمينا متينا دلنا. Det är er broder Saladim, er broder Sam. زنقولوا نكافلكم برنامجنا زبدت قال ندبلت معالت زبدي. Det här är det dagliga programmet vi har, det bästa ordet för den bästa dagen. لو ما نزم معالت زبون نهي وتقال كنكافلنا. Och idag vi förbereder dagens ord. لو نكافلك قال أما هبزر بركة تبلي. Och dagens ord är välsignelsen i givandet. كل كريستيان بحكي أبتناي prosperity نابراكنا بردل لندحر كوينو حق ما هب كلا مدالو. Om en kristen, om den vill leva i ett framgångsrikt liv, den måste lära sig principen i givandet. أما هبزلو حق خنفلطو لنا. Vi måste lära oss principen i att ge. مخنياتو حدا سب نقويتان دا فلوطو اندحر كيدو أب هيوتو زرقنا يقد النقرات عالو. När en person följer Herren, det finns vissa saker som syns väldigt tydligt. كابت زرقنا تا اندحر لكم حدا فكار كون جمر. En av de sakerna som syns väldigt tydligt är att den personen blir kärleksfull. كالا أي قربها لخون جمر. Den andra delen är personen ser förlåt ganska fort. سالساي دما أزيو لقاس وهاب خون جمر. Och den tredje är att den personen blir väldigt givande, generös. حكينا فلتات مس أملاخ هاليكا زي لقاس سب كتكون أي كادني. Om du har den riktiga förståelse av Herren och inte var givandet, det går inte ihop. مس أملاخ طبو نخون ركب دلوم سبات تاريخهم ناتي دلو نقري بلوم. De som är väldigt kopplade med Herren, när ni ser dem, de har ingenting där de säger det här tillhör mig bara. ماكينهم حيزهم ما نداخلو العيلكم نمشوا ما هبوان تيلوم نحتاج بهالي لنا العيلهم يمكنهم بو. Om de kör i sin bil och de får höra ge den här bilen till den andra personen, de går och gör det. مخنيات نقويتا سلازفلطو كل جيزي أبقون زولو نقر نخهبو دلواتي. Eftersom de känner Herren, de vet alltid de är villiga att ge det till andra. مصحف قدس كبر حوالات معرف إسراء 35. I Apostlagärningarna kapitel 20, vers 35. نتقويتانا يسوس بعلو كما أبال سمهاب أزيو يبارخ زبلو قال نازكركا كم زجيركا معيين دخومات ملاي كم زجبا بكلو أريخهم. I allt har jag visat er i att så ska man arbeta och ta hand om det svaga och komma ihåg det ord som Herren Jesus själv har sagt. Det är saligare att ge än att ta. ريخم وإذا يسوس كرسوس بعلون تايلو كما أبال سمهاب أزيو يبارخ. Sen är Herren Jesus själv sa så här, det är saligare att ge än att ta. سلز أزيخا بركة كتمالا لستدل لندحركونك أزيخا خواها بتكون لك. Så om du verkligen vill leva i välsignelse så behöver du vara en person som ger. ريخم بقى نايزي بركة زتأمرات أبيوت كاتري بمزرايو. Så om man vill se en välsignelse i ett område, det är när du ger. لمن تاينا وهاب دلين خون. Varför blir vi inte bara givare? مخنيات ناي دخلنا تحساس بازلو أمرو سلازلناي. Och det är för att vi har en fattigdomsmentalitet i vår sinne. يبلين دبلا أمرو سلازلناي. Vi har ett tankesätt som säger jag har inte. أب كريستوس جن يبلين الكات حسبكو بايكونا. Men att tänka jag har inte i Kristuslivet, det går inte ihop. That's why وهاب من يندحري لكم مني ناي كريستوس ما يندلو سبيل. Så om ni frågar vem är det som ger, det är den person som har Kristus tankesätt. مخنيات كل جزء خمزلو ويدامن. Det är för att han tror alltid, han vet att han har alltid. سلازو كل جزء نخابي بلان دقبر. Och därför planerar han alltid för att ge. Praise God. مصحف قدس مثالي خمزيلو له معرف 10:4. Ordspråksboken kapitel 11, vers 24 står det så här. قال يبتن ما يوسخلو قال خاب زي قبا يقطب أزيو قايندي. Det står, den ene strör ut och får ändå mer. Den andra snålar och blir bara fattigare. عيقرمكم أتزهب سنعوس يوسخلو. Det står, den som ger och den som sträcker sig ut, han får mer, står det. أتزقطبك ندا قطبك ندز يوسخلو سمليس ينديلو. Men det står, den som snålar, istället för att det ska bli mer för honom, han blir fattigare bara. واو بزح كهلوكم يوم تدليو. Så om ni vill ha mer, بزح كأوهاب var mer givande då. مخنيات أتزبتني يوسخلو. Det är för att det är den som stör ut, den som ger som får mer. أتزبتني مليسو زفرن زعبن. Det är den som gör som blir större och får mer. እግዚአብሔር ሎሚ ኣብ 17 እሙናት ኮንኩም ተሪኢኩም Om Herren ser er idag att ni är trofasta i 10 personer, ጽባሕና 100 ሰባት ይኸሳግሩኩም imorgon kommer han sända er till 100 personer. እቲ ዝህብ ይባረኽ እዩ Det är den som ger som blir välsignad. ኣብ መጽሓፍ ቅዱስ ዘላ ሰበይቲ En kvinna som finns i Bibeln, ቁሩብ ሓርጭን ቁሩብ ዘይትን ዝነበራ
Hon hade lite bröd och lite olja. أتناب إذا زنبرا قرب حريجين قرب زيتن السن بزح بركة حيزن نيرا. Det lilla olja och den mjölen som hon hade i handen, den hade stor välsignelse. أب أندلو بركة جن أبي وتا كتريو دي أي تريو دوسن أتن بركة زلون زرقي تبل عندي ويستبل. Så det är välsignelse som vi kommer få se hennes liv om det kommer vara till nytta för henne eller inte det när vi ser vad hon kommer göra med det här lilla. Om hon kommer äta det eller ge det till någon annan. سلزي إلياس قديم كان عين إشتي كجامس الليلوا. Och Elias sa till henne, ge mig lite först. إلياس أمس الليل بلا زلون من تاي مسيلكم مخنيات وندحر الزريعته كم تعب فلتي. Och varför Elias säger till henne, ge mig det här först, det är för att han vet när hon ger, hon kommer bli större och få mer av det. أملاخ زرقي دبك. Gud ger dig frö. نسخة ما نعو زرقي كتعبي. Och du såg det frön och du växer av det. نحن قد شجرنا أتذهبنا زرقي أملاخ يبونا إلينا الوضع. Men många av oss, när vi får säd, vi ser, och jag har fått det här från Herre, vi äter upp det istället. أنت الزراعة زي كونكم ناي مقطع العقبكم دو كبليو. Så om ni inte är någon som sår, då kommer er tillväxtförmåga stanna så. مقطع أم زرعي سولو. Att kunna fortsätta växa fram, det finns när man sår. هيوت أم زرعي سولو. Livet finns när man sår. مزحفكم بس كم زي بالكلاي كورنثوس 9:10. I andra Korinthierbrevet kapitel 9 vers 10. جناخ أتزرعي زرعن مجبي زخون إنجيرا زعدل نسو زرعهم كعدلوكم كبركتلكم نفرتكم كبكلو إيو. Det står, han som ger såningsmannen säd till att så och bröd till att äta, han ska ge er utsäd och mångdubbla det och låta er rättfärdighet ge god skörd. Praise God. ريهم إجزابير نزرع خايدة بركتلك. Sen Herren vill signa ditt hushåll. أبت زبركتلك زولو زرعي بتخكل تزرع سبند حركون كأجن أبو دماء بيتالو. Men om du verkligen tar tag i det säd och sår i det så finns det en riktig tillväxt. ስለዚህ ናይ መንግስት አምላኽ አካይዳ ናይ ብልጽግና ንፍለጦ Så låt oss lära oss Guds rikes principer, hur man blir framgångsrik. በመቆጣብ አይኮነን Det är inte genom att snåla, በምዝራእ እዩ det är genom att så. ሎም ዝሩ Så så idag. ዝሩ Så. ንምዝራእ ኣይትሰልኪዩ Så var inte tröga till att så. ጽባሕ ንጎት ዝዘራእኩም ወደበና ኮይኑ ንህይወትኩም ከስተልኩም እዩ Och i morgondagen så kommer ni se hur det har vuxit och ge er skörd. እንተ ደኣ ሎም ተጊህኩም ደይዘሪእኩም Men om ni inte vaknar idag och sår, ጽባሕ ደኣ ተዓጽሩ ወላ ሓደ ነገር የለን så morgondagen kommer det inte finnas något att skörda. እቲ ድዘረአ እዩ ዝዓጽድ Det är den som sår som får skörda. ንስኹም ብሩኻትን ብሉፃትን ኢኹም Ni är segrade och välsignade. ሻሎም Guds frid.